Vilket spackel ska du välja? Lasse går igenom 7 olika sorter. När vi ska spackla så gäller det att använda rätt typ av spackel för att få det jobbet du vill ha gjort utfört på ett bäst sätt. Här har vi ett grovspackel. Det här kan du lägga på ända upp till 15 mm tjocklek på en gång. Och det kan du inte göra med alla spackel, så då väljer du ett grovspackel. Det är grövre korn i det helt enkelt. Ett ruffare spackel, men kan läggas tjockare. Mediumspacklet används som ett vanligt allround spackel, både här och där. Men bara upp till 5 mm tjocklek, inte någon tjockare, för då blir det fel. Finspackel, det använder jag gärna när jag ska ta och spackla över gamla tapetskarvar och sådana saker. Och skulle det vara så också att du ska göra det, så kolla så att tapeten inte släpper. Kan man göra med lite fuktighetsprov, lägga på lite fukt och se om den kommer loss. För gör den det, så är det inte så kul att komma då om du pålagt ner massvis av jobb och ser det stora luftbubblor bakom. Man kan säga generellt på gamla papperstapeter, där ska du lägga en oljegrund på för att stänga ytan så att inte fukten går in. Det kan vara ett tips. Snickerispacklet då? Ja, det använder jag på trä. Alltså inte på väggar på samma sätt, utan jag ska spackla då på kanske en dörrkarm eller sådana grejer, fönsterkarmar, där det finns trä under, då använder jag det här. Kan jag använda utomhus också, men då måste jag se till att måla över det så att inte jag lämnar öppet. Våtrumspacklet, och det säger sig självt, det är ju i badrum och våtrum, sådana saker. Och det är också så att det är ju extra tåligt mot fukt och det har också en antimögelmedel i sig, och det är viktigt. När det är våtrum, för att i spackel så kan såna här mögelangrepp annars uppstå. Så tänk på det, använd rätt ställe, rätt sak på rätt plats. Rollerspackel då? Ja, det här det är faktiskt ganska fantastiskt. Om jag har en gammal vävtapet som jag vill jämna till för att måla, då är det här jobbet som görs enklast med den här produkten. Den här tar jag en roller med och så, precis som med färgen, rollar i och rollar upp på väggen. Och då är det så här att man ska låta den här torka en 10 minuter, en kvart, innan man tar en bred spackel och snyggt och fint jämna till den. Inte drar av alltihop, utan jämna till den snyggt och fint. Och så låter man det här torka enligt de torktiderna man ska ha. Och så slipar man, eventuellt får man spackla en gång till. Det är mycket enklare att göra det med den här än att göra med traditionell spackel. Det här då? Jo, det här är en husfix och det är också en spackel. Men det är cementbaserat och det använder jag utomhus. Och det finns i flera olika varianter. Men jag ska laga lite grann vid trappor och såna här saker, husgrunder, spackla ihop sånt. Och hur jag ska göra, hur jag ska blanda det här, det står ju naturligtvis på baksidan. Det här är alltså en pulver som vi ser. Och det ska då blandas tillsammans med vatten och så gör jag det. Och jag kan lägga på skikt ända upp till 2 mm. Ett härdar på 2 timmar. Jag kan lägga tjockare skikt naturligtvis, men då får jag lägga på fler timmar också. Alltså 2 mm, 2 timmar, 4 mm, 4 timmar och så vidare. Fungerar alldeles utmärkt och det här kan jag spika igenom, jag kan skruva igenom det när det har torkat så att det kan jag arbeta också och göra saker på. Lite grann om spackel, bra verktyg naturligtvis. Var lite försiktig med dina stålspacklar så att du inte slår i dem så det blir repor i dem. Och en annan sak, när du håller på att spackla med de här spacklarna, lägg inte av locket hela tiden. För att då torkar det här på insidan av burken och så ramlar de här torra bitarna ner spacklet och sen när du spacklar upp då blir det långa fula ränder. Så lägg gärna på locket eller se till att lägga på en fuktig handduk eller någonting om du ska gå och fika eller gå och ta en lunch och sen lägg på locket. Då kommer det att bli bra konsistens även när du kommer tillbaks. Lycka till och var inte rädd. Kom ihåg det också att ju bättre du spacklar desto mindre måste du slipa. Spackla roligt. Slipa är sådär. Du hittar fler tips för hemmafixaren på fixartv.se. Nej.